Hej, hallå, hejsan! Välkommen till en ny mukbang-video. Har med mig Lilleman idag igen. Idag har jag gjort en ananas Hawaii-räck kallar jag det för. Eller heter den. Det är med köttfärs och nötter och grejer i sån här ananas. Man ser kanske inte dem så bra. De ligger där. Varmt. Och sen ris och sallad. Jag hoppas att ni mår bra. För det är jag. Rimma. Ja, bättre i alla fall. Och hur mår du då, lille man? Bra. Härligt. Är det ljud nu så är det fan med den där maskinen. Det här var länge sedan vi var. Känner du igen maträtten? Ja. Men det var länge sedan vi gjorde det. Väldigt, väldigt länge sedan. Ska man lägga ananasvingar på liksom. Gör en bland lök, kött, färs, kryddor. Det beror på en annan, att det är grädde, ost, nötter och ananasringar på. Som man sätter först och sen lägger man ost på och sen in i ugnen. Och det jag älskar med den här rätten, det är att det är ananas i. Och sen är det ananasjuice i köttfärs. Man gör som en röra med köttfärs med kryddor och lite grädde och ananasjuice i. Det är jättegott. Fast det är varmt. Ja. Väldigt varmt. I köttfärsen så har man lök, köttfärs, sen har man lite curry, ingefära, salt, peppar, gud nu står det still bara för det, och sen har man lite dionysena, man har lite mjöl i och sen häller man i ananasjuicen, står och puttrar lite, lägger i form, lägger på ananas, ost in i ugnen och så lägger man körsbärstomater på. Och nötter. Ja, och nötter. David önskar att det var sushi för det. Sushi! Ja, vi är galna i sushi, unga. Det har du. Så här mycket som du vill ha sushi, jag har aldrig varit med om att du vill äta sushi. Du bara, sushi mamma, jag vill ha sushi mamma, jag är sugen på sushi mamma. Jag vill ha sushi. Även till exempel om man skulle äta precis sushi så bara, jag vet inte, mätt så bara, ah, mamma jag vill ha sushi. Ja, fast jag ska inte säga någonting, sushi är faktiskt gott. Jag har blivit liten. Så däremot, jag älskar lax alltså. Men jag har blivit trött på det på sushi. Men sushi är min favoritmat. Den har blivit om inte annat.
För annars, förut så var det något annat, men nu är det sushi. Sushi! Mm. Om du kunde, om du levde på ett sätt så att du vet att du har liksom, inte massor med pengar, men tillräckligt mycket pengar för att ha bra med pengar kvar i fickan, skulle du äta sushi varje dag eller? Vadå? Och så här, nu hänger jag på det. Mm, vad säger jag att du kan? Oj. Vi säger att du har så pass mycket pengar och du betalar dina räkningar, du betalar allt som du behöver, och vi säger att du handlar hem mat och allting och ändå har mycket pengar kvar i fickan. Mm. Vi säger att du får en lön på 50 000 säger vi till exempel. När du har betalt allt så har du ish 30 kvar. Det här är ju bara en grej, tacke liksom. Mm. Skulle du ändå äta sushi varje dag då? Ja, garanterat. 1 000 000. Varje dag? Ja. Alltså du är ju... Garanterat varje dag. Är det så jävla gott? Alltså jag kommer aldrig kunna tröttna på sushi. Varför skulle du då handla hem mat till frysen för att om du ändå ska äta sushi varje dag? Ja men tänk om, så här, tänk om vi får gäster, tänk om vi får gäster. Mm. Tänk om du, kanske du kommer. Mm. Kanske sova över, kanske en hel vecka. Vadå, ska du äta sushi en hel vecka? Nej. Eller om du sitter utan pengar själv och inte kan äta sushi, då måste du väl ha mat hemma. Ja. Är det så, det var liksom, jag trodde det var så du skulle tänka lite. Men ja. Trocadero zero. Men man kan ändå göra sushi hemma. Ja, man kan ju göra sushi hemma, men det är inte samma sak som att du äter ute på restaurang där de som verkligen kan göra sushi ordentligt. Förstår du vad jag menar? Ja, så här. Vad ska jag säga? Riktigt samma sak är det ju inte. Nej, just det här ska jag säga. Så här med sushi kan ingen säga någonting åt. För sushi är nyttigt. Det är bara ris. Avokado och lax. Det är såna. Jo men alltså det spelar ingen roll, det finns alltid någonting i sushi som inte är bra eller. Men om vi jämför men med vad är om vi jämför med att du äter pizza då, så är ju sushi nyttigare, absolut. Ja men vad är inte nyttigt med sushi? Ja de har ju Sriracha-maj till exempel, det är majo i. Ja men alltså, ja. Det är det enda då som inte är nyttigt. Tack matarna. Varsågod. Är det. Det finns inget annat som är det. Som är onyttigt. Ja, om vi säger så här. Avokado, alltså med avokado i, så avokado är ju bra fett, om man säger. Om vi nu ska börja prata om nyttigt. Men så här. Om man skulle bara äta nyttigt hela tiden. Mm. Förutom någon onyttigt typ av sushi. Mm. Alltså, då kommer inte man vara bra heller. Nej, kroppen behöver ju fett för att kunna förbränna, så är det. Men det spelar ingen roll om det är nyttigt eller onyttigt. Men sen handlar det om överkommunicering också. Mm. Överkommunicerar du
mer fett än vad kroppen klarar av att förbruka. Mm. Då lägger det sig ju... Var det nu lägger sig? På kroppen. Mm. Ja, fast sushi är gott. Men jag skulle lätt kunna äta sushi varje dag. Alltså det är galet. Enda sättet som skulle kunna hindra mig att äta sushi, vet du vad det är? Vad? De jag dör. Oh, nej. Det är faktiskt enda sättet som hindrar mig att inte äta. Ja, just nu. Det som hindrar dig, det är ju ekonomi. Det är pengar. Alltså, för allt är så dyrt idag, alltså, man måste ju prioritera och se det man... Prioritera så att man vet att man överlever. Så många frågar mig, kan du inte göra max, kan du inte göra det? Jag vill göra det. Men ekonomin tillåter ju inte det. 100% liksom. Så är det ju tyvärr. Jag kanske göra en maxmuppen. Men det finns ju ingen max här, det är bara burning hill. Ja, men jag skulle åka dit. Någon destare. Är det muppen? Lite sant fattade faktiskt. Då tar vi ett salt så det är bäst. Mm. Den här rätten är jävligt god. Man kan ju också göra den här rätten utan nötter för de som inte... För de som inte kan äta, som är allergisk mot nötter. Oj. Jag trodde jag var det en gång. Varsågod. Det var gott. Jag trodde jag var nötallergiker en period. Men... det var inte så. Det visade sig att jag hade ätit så mycket nötter så att jag mådde dåligt av att jag hade ätit för mycket nötter. Du har ätit för snabbt? Nej, inte snabbt utan... Du har ätit för snabbt, nej. Ja, men nu, men det är bara för att du har suttit och pratat. Oj, men nu åt jag snabbt. Jag åt snabbt också, men... Sluta snabbt. Det är vanan ju. Vad ska jag göra? Den här jävla vanan ska... Nej, den vanan ska... kappas. Ja. Du äter ju väldigt långsamt mot vad du brukar göra. Vadå väldigt långsamt? Var den här god eller? Ja. Jag köpte på Rusta för 11 kronor. Eller 10 kostar de, men 11 med pant. Och det är inte ofta man får tag på Prime så billigt. Prime. Men så är det i alla fall. Och sen så tänkte jag också att det finns ju de som har lagt märke till att jag handarbetar mycket. Handarbetar. Virkar, stickar. Ja. Håller på med halsband. Här har jag olika färger på halsband som jag håller på med. Just nu så håller jag på med en konblå, eller vad man nu ska säga, mörkblå. Håller på och gör för att ha till marknaden då, tänkte jag.
Och sen har jag reagerat på också att folk reagerar på när jag gör grytlappar. Är det så? Det handlar inte om att jag gör bara... Jag gör ju grejerna för marknaden, absolut. Men har ni intresse för att beställa via mig halsband eller grytlappar eller vantar eller mössor eller... Och halsdukar, för jag håller på att göra mössar, vantar och halsdukar recept. Så kan man beställa det via mig också. Om man vill. Om man tycker det. Men då, jag ska ju visa er. Vad heter det? Hur mössor och sånt ser ut. För jag gör ju olika mönster. Jag skulle kunna hämta en som jag redan är färdig med, som ni skulle kunna få se. Mössan. Jag ska gå och hämta, får ni se. För man, jag håller ju på för att jag ska vara med, som sagt, i en marknad. Och då är det kul att hålla på liksom med grejer. Arbeta till en ny person. Ska jag. Utan svära. Utan. Så. Här har vi ju lite olika varianter som jag har gjort. Oj. Här har jag en. En mössa. Som jag precis nyligen har blivit klar med. Sen har jag gjort en reflexmössa svart med en tofs. Sen har jag till och med spädbarnsmössor till bebisar som precis har fötts. Och det här är precis med ett underbart skal. Till en bebis från 0 till 3 månader. Så jag gör allt möjligt, för jag är en sån här som tycker om att hålla på och handarbeta. Jag virkar, jag... Just nu håller jag på och virkar möss, vante och halsdukset. Håller jag på och virkar nu. Men jag tycker den här var så söt, för den var ju inte stor alls. Men det är från 0 till, det är från 0 till 3 månader. Bra att ha... En liten nyfödd som behöver komma hem och som inte ska frysa på huvudet. Ja, just det. David, sjunk ner med rumpan. Nej, inte i tallriken. Och sen det som är bra, det är såna här reflexmössor. Liksom, som är bra för vintern nu i trafik och... Sådana saker, så ser man dem. Alltså, du är ju... Bing, bing! Tänk dig att du har varit sådär liten. Mm. Tänk att du har varit sådär liten, alltså. Jag tycker det var sött, i alla fall. Eller om man vill köpa till en docka eller någonting. Men det här är i alla fall till en baby på 0 till 3 månader. Jag tycker sånt här är kul. Och även sånt. Om ni vill ha beställt så får ni göra det. Den får hon på din stortå. Nej, jag skojar. Kolla, det är liksom halva handen. De ser ut så här när man är helt... Men det är alltid finare med en kant. Tycker jag. Så att, fråga vad ni vill och fråga om jag kan göra det, så kan jag göra det till beställning. Om ni vill göra det. Det är alltså virkning. Jag virkar liksom mössor och sånt. Och så handdukar och jävlar. Mm. Vilka mössor, gör grytlappar,
Gör halsband som sagt var, det finns ju olika färger. Du kan säga till om ni vill. På hennes Instagram. På hennes Instagram för det. Ja, men så är det i alla fall. Jag hoppas att ni har haft en trevlig lunch med oss. Och att ni tycker att det är så gott ut. Även om jag slevar i mig fort som effa. Jag var hungrig. Men i alla fall, fortsätt tummen upp, fortsätt prenumerera, tryck på aviseringsklockan så får ni få notis om nästa video. Så ses vi snart igen. Ja, jag vet också förresten att ni tjatar väldigt mycket om matlagningsvideon. Jag ska ju försöka att ha ork till att göra det. Men jag är fortfarande inte riktigt 100 återställd. Och jag får lätt mjölksyra i kroppen som gör att det blir jobbigt för mig att stå för mycket. Eller stå, jag står ändå, jag går ändå, men ingen som har lust att se och höra mig som en idiot när man inte orkar liksom. Men i alla fall, det är klart jag kommer göra det. Jag har planer på att göra mer matlagningsvideon, även bakvideon och sådana grejer. Men jag kan inte lova exakt när, men det kommer. Men i alla fall, ni får ha det så bra. Glöm inte bort att kärlek övervinner allt. Så ses vi snart i nästa video. Glöm absolut inte bort att jag älskar er alla. Ni får ha en bra dag. Så ses vi snart igen. Hej då!